Vad är det som ni har ryckt ut på här under morgonen? Ja, vi blev närmare till en adress i Gräfsnäs där en man i 55-årsåldern anträffades död i sin bostad. Och omständigheterna på platsen där gjorde att vi kan inte utesluta att den här mannen kan ha blivit utsatt för ett brott. Och därför har vi då inlett en förundersökning gällande mordalternativt dråp. Vem den här mannen är ingenting vi kan gå ut med i nuläget. Platsen är avspärrad och en teknisk undersökning pågår på platsen där. Och så vi är där uppe och jobbar med det här ärendet. Det kan låta dramatiskt för tittarna att ni har inlett en förundersökning om mord alternativt dråp där. Thomas, kan du berätta lite om förfarandet i sådana här fall? Alltså det är det normala när det finns omständigheter som gör att vi inte kan utesluta att han kan ha brakt som livet. Då är vi skyldiga att inleda en förundersökning för att vi ska kunna göra en teknisk undersökning och hämta folk till förhör och lite sånt där. Så det är lite rutin egentligen när det inte är helt uppenbart att det är ett sjukdomsfall eller att det är något annat. Finns det någonting i nuläget som tyder på att det här inte är en naturlig dödsorsak? Nej, alltså det är svårt att säga när man inte själv har varit på platsen där och så vidare. Men det är ju därför vi har teknikerna som är där och tittar. Men som sagt, det kan lika gärna vara ett olycksfall eller sjukdomsfall som ett brott. Men eftersom vi tycker att varken utesluta det ena eller det andra så gör vi det enda rätta och det är ju påbörjande förundersökning. När fick ni in det här larmet? Det var under förmiddagen, tidigt förmiddag. Jag har inte något klockslag här nu. Och vad händer nu i utredningen? Du berättar att tekniker är på plats. Vad händer ytterligare? Kommer ni att ta in några personer på förhör? Nej, i nuläget så vi har ju underrättat att anhöriga till den här mannen och sedan får man ju se då om det får man ju höra vad som eventuellt kan ha hänt och vad den här personen, mannen då har gjort det här de senaste dagarna och sista dygnet och se om det finns grannar som kan ha gjort iakttagelser och ja, lite sånt där. Fanns det några andra personer i den här bostaden när ni larmades eller när ni kom till platsen? Nej, inte förutom den personen som hade ringt in till oss. Och det var inte mannen själv. Så det fanns någon i bostaden då, om jag förstår det rätt? Nej, det är ju andra personer som har anträffat honom i bostad. Och medan så vill jag inte gå in på. Men det är ingen som är medtagen eller hämtat till förhör misstänkt för något brott.